slien är torr. Sen tar man sin listicka och börjar. Ser du nu? Lutar från insidan till utsidan till insidan till utsidan. Sätter foten på orvskaftet. Tar varannan. Flytta handen. Stabilisera det. Och är noga här ute i toppen. Att det blir vasst. För det är ju toppen på lien. Det här är lien. Det här är orvet. Det här är nabben. Det är ju den här biten på lien som skär. Och den matar in gräset så här. Vart efter lien går. Nu har vi kommit till änden på slaget. Då är nästa där nere. När jag börjar nästa slag, då går jag alltid in där det är slaget. Sen bänder jag mig in och upp. Ja, hon håller på med poolpumpen. Hon håller på att ta ur de där sladdrören som... Titta på vad jag gör det nu. Koncentrera på det. Det är alltså, jag har ingen kraft. Testa på. Varsågod. Det har ingen kraft. Ingen jobbar. Den lien är köpt på Skogma. Det är en ängslie. Låt lien kosta pengar. Den här tror jag betalade 400-500 spänn för. Orvet är köpt på Jula för 150 kronor. Och det här finns på Skogma för 270 kronor. Det behöver inte kosta mycket för att kunna lia. Nu ser vi. Fortsätt slå det, pojk.